Hej. Vi får ju så himla mycket frågor och kommentarer om det här med bröst till mensbloggen. Och ofta tror man ju när man kollar på tv eller sådär, man kanske kollar på toppmodell och alla väldigt små bröst, och tänker man, aha, det är de små brösten man ska ha. Och sen kollar man på något annat tv-program och då kommer Pamela Anderson där, eller någon från The Hills, inte vet jag, som har opererat sig och har så stora bröst, och tänker man, aha, är det det man ska ha? Men då tänkte vi säga att det finns inget rätt och fel. Nej, utan det som finns är ju massa olika sorter. Så en bra grej, det är att gå till ett omklädningsrum, typ badhuset eller något, och bara sätta sig och titta en stund. Så ser man hur många olika sorter som finns som helst. Stora, små, olika stora, hängbröst, små bröstvårtor, stora bröstvårtor, med massa streck på såna här bristningar. Utan det finns streck, runda, lite avlånga, spetsiga, alla sorter. Mm, bruna, vita, röda. Ja, och här ser vi ju två väldigt olika sorter då. Kitty har ju den lite större bröstet. Det lite tyngre bröstet. Jättefint. Och Jonna har det lite det var väldigt mysigt. Det är lite mindre, men också väldigt härliga bröstet. Och det roliga är att vi har ju de vi har, men sanningen är att när vi pratar om det, då brukar vi ofta liksom vara lite avundsjuka på varann. Exakt. Så jag tänker såhär, gud vad härligt det måste vara att ha såna små fasta små munkar och springa omkring, och det skumpar inte så mycket, och du behöver inte ha BH alltid och sådär. Och jag tänker såhär, gud vad spännande att ha sådär stora som liksom man kan ta i en hand och verkligen känna på. Man kan ha snygg BH och push-up och sådana där roliga grejer som jag inte riktigt kan ha. Och sen kan vi också säga att det här med killar och bröst, de gillar dem. De gillar dem. Olika människor gillar olika bröst. Även tjejer gillar olika bröst. Och alla killar gillar inte bröst, de kanske gillar killar. Så, men ni vet vad vi menar. Smaken är ju som baken. Ja, och det är verkligen inte så att killar gillar bara den och den storleken. Utan de, gud vad de gillar det. Och tjejer då såklart. Och tjejer då såklart. Så att, olika finnes. Vi kan, de får säga hej då. Ja. Jag kan hejdå. Inte vinka med mina så. Hej då. Hej.